zooma henne i bild så kan jag zooma in på henne. Tomten och där. Kan ni se henne? Hej då! I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack. And you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight. So pack your bags and hold on tight. Cause we're taking off. Pack map here. Track of in. Pack map here. In. Track here. Pack here. In. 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 Back coast. Hold back there. In. Run away with me. We're on the way to New York. Hej, välkomna till ännu en kär vlogg. Vi får inte checka in på vårt hotell förrän som fyra och en halv timme. Så nu går vi runt i stan och tidsfördriver. Och vad är inte bättre än chefet köpcentrum med leksaker? Andreas, visar dem vad de har. Det är en sån hockey med hjul. Andreas vägrar mig låta vara på barnavdelningen och hämta leksaker. Får aldrig kolla på leksaker. Jävlar, man väskar som sitt syn. Så vad är våra briljanta planer här då? Vi kommer ju ner till flygplatsen och så frågar de, ja men ska ni ha taxi? Ja, nej, vi har inte ens bokat hotell för vi vet inte hur länge vi egentligen blir här. Ja, om typ 2 dagar så ska vi fira min faster som fyller 60. Men det har blivit uppskjutet en dag. Sen ska vi till Katmalogan där större delen av min släkt bor. Men just nu vet vi faktiskt inte. Vi gillar att inte ha planer helt enkelt. Med smycken och djuraffärer. Oj. Det är sånt vi gillar, smycken och djuraffärer. Which one do you like? I like this one for you. Maybe you can find your life. Find my life using this? Yes. Where is she again, Pop? Den där. Jag såg Baileys flaskan som var den tagen. Vad du ska efter det? Självklart, glass. Jävlar, eller smaken där va, Pierre. Så har jag fått in en rejäl pjäs då. En chokladkaka. Smakar som änglar som bara kommer upp. Det är ju fint. Ja just det, här är finfint. Vi sitter in på ett hotell och käkar. Fast det är ju typ som, samma pris som att fika i Sverige på McDonalds. Det står en ladyboy med en skylt där borta. Vinka om du vill ha den. Det är 3 timmar kvar så vi får checka in båda länder. Vem kommer ut nu i din drink? Ooh, det där var gott. Åh. Jag vet inte, det är något vitt pulver. Ja. Alla gillar att du filmar mig skitnära. Titta ut, motherfucker! Här, 58 personer, Micke. Jag bestämde mig på pommes, för jag har inte haft pommes på ett tag. Jävla pommes. Om ni vill veta mer om priser och vad vi käkar så kan ni följa mig på Instagram. Spaghetti carbonara, some french fries, iced coffee, cookies and cream. I will have french fries with cheese flavor, mango syrup, and Oreo iced coffee. Yeah. Thank you. Jag har fått in lite pommes och lite iste. Då iste, iskaffe. Ja, med cookies and cream. Vad är viktigt? Ja, det här är uppvärmningen. Andreas har fått in sin carbonara. Rekommenderad för 2. Vem bestämmer den? Tack. Vad? Är det här den svåra? Vad är då det här? Här är vi 2 glada pojkar. Jag har fått min mat. Sen har vi fått gratis milkshake också av någon anledning. Vi vet inte varför. Men de bara kom fram till bordet. Vi tackar inte nej. Smörkvann. Det är bara att dricka om sig gladet.
det här för? Som pyttipanna. Ja, med ris. Filippinsk pyttipanna, 40 kronor. Nu ska vi käka upp det här så... Hörs vi senare? Bye bye! 10 av 10 möjliga. Är du med? Ja, snart så. Jag har en milkshake på säck. Sen ska min laktosmoder försöka dra ner den här för att vara vänlig. Den här får dricks i alla fall. Ja. Det förtjänar. Du ser så mättig ut. Ja, jag är en slagen igen. Den här carbonaran tog slut på mig. Madrias, vi ska inte till tvinga. Vad är lifehack? Jag har nyckeln så jag kunde trycka där. Det här blir svinläskigt, vad fan. I alla fall. Vad heter det? Happy Jacks. Ja, Happy Jacks. Happy Jacks på 10 av 10 möjliga allt som allt för att sitta på proppmättan. Jävligt gott. Under 200. Och det här är väl ett typical 200 om dagen hotell. Vad fan, bäst hotellet. Skönaste sängen så far. Här har vi till och med Happy Jacks-menyn. Vi kan till och med ringa upp mat, men vi tänkte vi går ner. Det där de rekommenderar mat för två personer och vi äter den själva plus extra. Ja. Men det var det ungefär så här vi lever, va? Det var Andreas packning, uppsprängd. En laddstation och allt det. Det här har jag bara hängt för att det regnar och luktar äckligt. Micka, men det är jämst. Ja, tvn får vara... Det är nog inget bra på tv. Sen har vi min uppsprängda packning. Kameravätskan. Väska. Ja, det är väska. Här är min kamera. Han säger hej. Ja. Titta! Känner inte igen mig utan skägg. Jag säger då tack Loban och hej Kappalagan. Bye bye, tack. Tack och Loban. Tack och Loban. Dags att dra katt och Loban. Kanske inte den roligaste vloggen att titta på, men det är i alla fall en uppdatering. Och alla dagar är ju inte Gröna Lund och Liseberg, så kan det bli ibland. Men vi...